De andra bakom ska väl inte med va? Nej, jag tror inte. Ja, Max, nu är vi på väg till Jönköping. Nej, vad fan? Sveriges Jerusalem, säger du? Det är alltid lika kul att åka till Jönköping. Det är det va? Vad tänker du främst på då? Jönköping, ja, mest, för nu, just nu så är det mest negativa minnen från förra året. Men annars förra om åren har det ju gått bra där, så kan vi hoppas att vi tar tillbaka de takterna. Men något är det väl som lockar med Jönköping? Ja, tänker du på något speciellt? Ja. Någonting? Jag ser att du har något i blicken som det är någonting du vill att jag ska säga. Ja. Får du komma på själv? Ja, nej du. Nej, men tjejerna är ju oftast... Tjejerna i Jönköping? Ja, de brukar gilla FF, har jag hört. Ja. Men det gör de väl överallt? Det gör de. Ja. Och så har de bra mat i Jönköping. Munchies. Ja. Är inte det droger? Pratar om det. Nej. Nu är det hamburgare som vi pratar om. Ja, men det är inte mitt område. Och maskeradresan förra året, om vi glömmer matchen. Men själva resan dit var ju trevlig. Resan var rolig. Och laddningen på Leris. Och hästen här, vad har du gjort av masken? Masken, den är borta. Det är för dåligt. Ja, får göra det. Du har den med sån här enhörningsmask också. Ja, Dannebäck. Inte publikfärdig då? Nej, idag är vi huligan. Ja. Som det ska. Vad har du ballaklava? Ja du, den är... Den kanske dyker upp. Ja, vi får se. Ballen är med då. Ja, hur är det med... Har du mycket tjejkontakter i Jönköping? 4 stycken. Det var ingen som var sugen på att träffas. Men vi får dra till Donken på A6. Där finns fina Donken chicks. Vad händer på A6 då? Ja, det är brudar på McDonald's. Vi kan haffa något åt Mickey. Ja, det låter bra. Och Donken brudar är du lite kär i. Ja, de är feta, mycket att ta vet. Mycket att älska. Det är som FFF. Donken i Falkenberg. Nej, jag funderar på publiksiffrorna. Kan det komma så mycket som 2000? Fast det är klart det är serieledarna eller serien. Du är låg med en av dem i förra helgen. Ja, hur var det då? Jo då. Det var nog bäst för henne. Vanligt vaniljsäck. Men fan, sista. Nej, har du några historier? Nej, inte just nu. Vi hade ju mycket när vi var i Degerfors. Ja, men ja. När vi får Sundsvall. Du har ingen du kan komma på nu. Match samtidigt. Nej, inte precis nu. Men det kanske kommer. Det kommer kanske på hemresan. Om vi är för vinne. Ja. Hur många tror du bryr sig? Snackar ni om landskamp nu? Nej, inte denna. Men... Du, en hälsning till Klacksparken här. Vad vill du säga? Va? Det är vad det vill säga. Ja, jag har hört att du gillar deras flaggvift. Ja, de är väldigt duktiga. De håller upp flaggan i luften och så låter de vinden vifta med den. Så det är... de är väldigt duktiga på det här. De vet hur man viftar flaggor. Ingen styrketräning där inte. Nej. Laxbacken är ju ökänd av Varberg till och med. Pratade med en på jobbet som hejade på Varbergsborg som sa att man var CP-skadad och så står den klacken. Ja. Kanske ligger något i det. Hon har sister. Ja, tydligen. Det var någon som tagit det. Lite mer patetiskt att de inte ens vågar ställa upp i supportermatchturneringen där mot alla mot HBK och oss bland annat. Nej. Det är lite löjligt. Andra året i rad nu. Vad är de rädda för? Jag vet inte. Nej, men... Bajsans hockeytacklingen. De vill ha rädda för då. Mina starka armar. Jävla vilka armjävlar du har! Nej, sen hoppas jag att Don Kitt gör mål idag igen. Jajamän. Satan vilka armar du har! Kitt! Ja, det är helt rätt här. Ja, som det ska vara. Det är klart jag hade jublat. Ja, det är bra. Fast vad är hon? 95, 94? Nej, för helvete, hon är 92. Nej, jo. 93 i så fall. Ja, okej, 93. Eller, ja, något. Hon är inte så jävla... Det är inte film. Kommer den här med på film, eller? Ja. Ja. Fan, svart jobb. Säg det in i kameran. Jag vill para dig med dig. Dig med dig? Fan, nej, lite nivå nu, för helvete! Nej, för helvete. Ingen nivå. Ingen nivå. Ska vara så låg nivå som möjligt. Som Klacksparken. Ja, det ska vara tyst i bussen. Vi vill sova. Ställningen rullar vidare. Har du pennan då?
Var så ser vi här på resultaten. Nej, han ska ha pengar tillbaka sen. Jaha. Men här har vi de... pengar då? 80. Resultaten 80 som folk men, tror på. Det finns inte just nu. Folk tror på seger i alla fall. Här, eller? Jag har inga pengar just nu, men det kan jag väl göra. Men Bengt ska tippa. Jag ska tippa sen. Bengt ska tippa. Vad tror han på? Ja. Kan du spekulera lite in i kameran? Alltså, ja, det, ja. Jag vet inte väl, men hoppas 3-1. Lyckstad! Lyckstad! Rösken! Rösken! Men inte lätt, han är 22 man som kivas som en boll i 90 minuter. Ja. Hoppas Falkberg kivas bäst. Ja. Så vi sätter och ligger ner minst. Ja, vi sätter 3-1. Det är 1-3 blir det va? Ja. Ja, vad vill ni göra då? Vad blir det för resultat? Ja, fan. 0-5. Ja, men jag vill ha 1-3. Ja, det är något. Vad var det? Jag vill ha den där trängselskatten. Men bussarna tar fan 10 timmar. Ja, det är lite. Men hon bara ser om. Ja, Robin, nu är du med här. Yes. Du står ju vanligtvis bakom kameran. Hur känns detta egentligen? Du står framför kameran? Ja. Det känns ovant. Det är oftast jag som har kontroll på situationen. Nej. Nu får du förklara, varför gör du dessa filmer? Nej, jag menar, jag fick inspiration av Flippen då. Hans Bayern-filmer. Ja. Och kände att jag ville göra något liknande. Visst, detta är inte, det är inte riktigt samma utsträckning. De har liksom 5000 fans, vi har 50. 2-1 i halvtid. Alltså så fans, men det är ändå en kul grej och någonting att pyssla med på fritid liksom. Har du fått några kommentarer eller? Ja, alltså jag, feedback. Jag har ju fått en hel del respons från folk i klacken och lite så här meddelanden från folk på Facebook om att ja, det är bra filmer och det är kul att titta på liksom. Och matchen idag, vad tror vi där? Ja, det är klar seger för FF, så gäller det 3 poäng hem. Jag tror på stabila 2-0 faktiskt. Det är Lia som blir debutmålskytt idag. Matchen gör det. Inte illa. Vad tror Törnings då? Vi börjar med Christer. Så du? Vad tror du om dagen? Nej, det blir hårt detta. Men jag hoppas ju på 3 poäng, såklart. Var Robin galen? Ja, förra året har vi glömt. Vad sa du? Förra året har vi glömt resan hit. Ja, den var ingen rolig. Nej. Ja, hitresan var rolig, men inte hemresan. Nej. Men om FF går upp nu då, vad hjälper du? FF. Tack. Och hästen, han håller också på Älvsborg. Nej. Vilka håller du på? Vad tror du? Nej, jag vet inte. Ultras Bayern. Kommer jag inte ihåg. Jag var för en hamrädd häst. Men hejar på FF. Hejar på FF. Vi har faktiskt en. Herr busschaufför. Filmar du med? Jajamän. Ja, det har jag. Hur går det för FF idag? Naturligtvis vinner de. Ja. Du brukar ju köra FFs resor, om man säger, bortaresorna. Ja. Och du har väl varit och sett ett jävla massa matcher. Ja, några stycken av det. Ja. Har du någon favoritmatch där då som man har sett? Nej, du. Nej, jag har väl inte. Nej, jag gillar i så fall... Och där är Hammarby hemma. Ja. De spelade mot Hammarby sist. Vilket de gjorde jätte... Det är väldigt bra form säkert. Däremot gjorde ju inte Hammarby det, så att... Det var lite äkta roligt att trycka till Hammarby. Ja. Så är det långt kvar nu eller? Är vi framme snart, som man brukar säga när man sitter i baksätet och är lite... Hala ungefär en timme kvar. Ja.
allt. Han är så rädd att göra en nyckel. Vi har sköld! Vi har svar! Vi har gulvit! Anfallsplan! Vi har Zlatan och Ronivå! Vi är ett gulvit segertåg! Vi har sköld! Vi har svar! Vi har gulvit! Anfallsplan! Vi har Zlatan och Ronivå! Vi är ett gulvit segertåg! Vi har sköld! Vi har svar! Vi har gulvit! Vi har Zlatan och Rodevåg. Vi är ett gulvitt segertåg. Vi har skål. Saktare, saktare. Hur ska vi få med vad man sakta? Så ja. Ska jag hålla på bra då? Nej. FFF. Har du märkt något att stå på idag i alla fall? Nej! Har du märkt något att stå på? Lite Europa-pallar! På gång! Vi laddar en bietända! Fan, jag kan inte den låten då. Nej, det kan inte jag heller. Vi kan bara när vi gräver guld i USA, alltså. Rolong! Stefan Rolong! Han är många mål av vårt roll! Stefan Rolong! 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 Stefan Rolong! Han är många mål av vårt roll! Stefan Rolong! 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 Stefan Rolong! Han är många mål av vårt matchen hittills. Ja, det kan inte bli mer rättvist än vad det är. Ja, eller? Ja, frågan är om det verkligen är rättvist. Ja, det är det väl? Det är det ju. Jag menar, vi har satt våra två chanser. De har visserligen haft några chanser, men de har inte satt dem. Det gäller att vara på rätt ställe vid rätt tidpunkt. Tack för analysen. Kom igen, gula! Kom igen!
Några ord du vill säga? Nej, jag vet inte. Bara att det är så jävla härligt! Jajamän! Det kan vi hålla med om. Ja! Precis, blåst av matchen. Hur känner du på Isan?
Det är bara tummen upp. Det är inte mer att beskriva. Det är bara underbart. Ja, det räcker så. Ja, det räcker så. Det är klart, rättvist. Ja. Kan det inte bli bättre? Vi tar resten i buss. Ja, det är efter matchen. Tungt. Det är så. Ja. Vad kände du när utvisningen kom? Utvisningen... Den missade inte du? Jo, men det var väl befogad. Ja. Det är mycket kommentarer från läktaren, hörde man, det var liksom inte... Nej, men vi är inte nöjda såklart som hemmalag, och där hade inte ni varit som hemmalag heller. Men det spelar bra fotboll, vi har bort oss i backlinjen, så det bara gratulerar. Ja. Ja, det var kanske inte riktigt... Ja, siffrorna talar kanske inte sitt riktiga språk egentligen. Nej, men det är... Andra halvlek tyckte jag ändå ni vill spela väldigt bra. Nej, ni kontrar bra och straffar oss när vi försöker hålla i boll, och sen så straffar ni oss. Och fyra kontringar, fyra mål, så det var gratulerande till poäng. Ja. Lycka till i fortsättningen. Detsamma. Marcus Johansson, ordförande i YVP och helt mental ledare för Falkens mentala. Matchen slutade 4-2 till Falkenberg. Har du några kommentarer på detta? Vi är effektiva och visar varför vi är topplag. Kände du in i andra halvlek när Jönköping en man mindre och ändå lyckas skapa tryck? Ja, man blir ju lite nervös när man reducerar där. Och... Alltså, det... Lite déjà vu från förra året kanske? Nej, inte egentligen, men på ett sätt. Man är alltid lite orolig. Och visst, jag finner inga ord. Jag är jävligt nöjd med en seger bara. Vem enligt dig var bäst på plan för Falkenberg? Jag säger det är en laginsats faktiskt. Så du säger alla då? Ja. Vem hade de haft som bästa spelare i Jönköping då? Nej, inte Helgesson i alla fall. Släpper man in fyra så har man väl kanske inte gjort sitt livsmatch. För det kan man ju ha gjort. Man kan ha haft ett jävligt dåligt försvarsspel framför sig, men så har väl inte fallet här. Men jag tycker vi gör en taktisk jävligt en bra match. Kanske speglar inte siffrorna matchen riktigt, men vem fan bryr sig? Vi vinner och vi sätter våra lägen och det är inte motståndaren. Men vad skulle de här hyperreligiösa kristna fjantarna kunna gjort bättre då? Satt sina chanser. Ja. Ja, men jag tackar för intervjun. Ja, hästen var... Ja, men... Var din reflektion av matchen? Ja, det är gött med seger, helt enkelt. Det var lite nervigt där under andra, men... Det löste de fint. Hur känns det? Vad blir det för resultat? Det var kul för Rasmus Andersson också att han fick göra inhopp. Med... Rasmus Andersson även sagt att vara snyggast i laget. Eller mest modig. Ja. Men vem var det? Vem tyckte du gjorde den bästa insats för laget? Ja, det. Ajne. Sköld kanske. Ja. Gött att han har fått äntligen fått börja göra lite mål. Ja, det blev bra. Tack. Helgesson, alltså följt han sen eller vad heter det? Kalle Anka Cup. 94 spelar tennis och kommer att tennis upp. Fan det tennis upp. Han byter och spelar fotboll. Och gick bra ser man. Så du känner honom väl alltså. Gick i samma klass mellan årskurs 2 till 9. Ja. Känner du honom vad han för svagheter som person då? Nej, han är psyke. Ingen bollkänsla och fruktansvärt ful tjej har han. Alltså, hur nära känner du hans tjej då? Nej, man har sett det på tv. Ja. Vem är det om man sätter honom på tv? Nej, det är ingen känt namn. Berit Karlsson. Ett ras ifrån Huskvarna. Men Helgesson, är han religiös av sig eller? Nej. Han har ju missat den där bibelbältsgrejen. Så han blir straffad. Nej, men alltså, jag förstår. Han har ju fri bil och lägenhet och tjej har han. Men sport och mål ska han ju inte göra. Vad borde han syssla med om han fick... Ja,
fråga. Det får du fråga honom. Jag vet inte vad han får för utbildning. Jag tror det är industri, svetsteknik. Och sånt. Det är helt hundra faktiskt vad han gick ut. Men han har skött sig skitbra. Jag fick ett sms att ja, tack ska ni ha, men varsågod. Ja, vad... Skickar du något sms tillbaka? Nej, jag har inte allt fast skulden. Men det kanske du ska göra, ta reda på då? Nej, det blir svårt. Ja. Tack så mycket för en mycket detaljerad information om Jönköpings målvakt. Ja, tack så mycket.